ser jag ju. Ja, vi är tillbaka här med perspektiv och den här gången tänkte vi faktiskt att vi skulle prata om mamma eller modern, eller jag bara säger mamma då, rakt sådär förutsättningslöst. Därför jag vill påstå att pappa är ofta i alla fall litteratur och när man pratar med människor väldigt synlig, även om han är frånvarande. Och han är ofta satt, tycker jag, på pedestal eller också tycker man är väldigt illa om honom. Medan mamman bara är och sen är hon ändå ifrågasatt utifrån, tycker jag, modersrollen. Vad tycker ni? Jag kommer ihåg när jag var yngre att då fanns det ju inte det här. Då trodde man ju att all psykisk sjukdom hade psykologiska orsaker. Folk blev schizofrena liksom, för att det var dubbelbindning och ja. Och då skyllde man ju väldigt ofta på mammor. Och jag vet inte hur många böcker och hur många filmer som jag såg med såna fruktansvärda modersporträtt. Och det sitter ju i lite. Det finns ju ett liksom monsterdrag. Och det var ju väldigt många mödrar som fick skulden för liksom deras relation med barnet var så pass hemskt så att de liksom tvingade det här barnet att gå in i psykoser och psykisk ohälsa av olika slag. Men det är också ett sätt att ge mamman skulden för saker som... absolut. Jag menar, psykisk sjukdom vet man ju egentligen inte något mer om än att... Nej, men det var väldigt... Jag tycker att jag växt upp med ett enormt skuldbeläggande av modersrollen som förklaring till allting jobbigt som hände. Jag har inte gjort det faktiskt. Snarare, jag har ju vuxit upp med ett matriarkat med mormor, mamma och moster. Som var väldigt tryggt, låter det som när du pratar. Ja, oerhört trygga personer och den manliga sidan var inte det. Men jag såg det som en treenighet. Det var en väldigt stor trygghet för mig. Men de tre, har funnits med mig genom livet. I alla roller jag har gjort, så antingen har det varit mormor eller moster eller mamma. Har haft drag av det. Va? Så att för mig är ordet mamma, det är alltså det absolut bästa som finns. Sen vet inte jag hur jag har varit som mamma. Det har nog varit lite både och, för jag har ju jobbat väldigt mycket. De här kvinnorna jobbade väl delvis, men alltså när jag tänker på min mamma, då tänker jag bara på en underbar människa. Som inte fick göra det hon ville egentligen. Hon fick inte studera och så vidare. Hon var väldigt begåvad. Vilka uttryck tog det sig då? Att var hon besviken? Eller nej, det var hon eller? inte, utan hon la sin ambition på sina barn. Och ägnade sig åt läxor och allt det här. Så att, och glad att det gick bra. Visade glädje över våra framgångar. Utan att, om det fanns någon bitterhet, det fanns det säkert, men hon visade det aldrig. Hon var ett fenomen som hon mamma, kanske ville leva precis så som hon levde. Nej, hon ville bli sjuksköterska, men min morfar hade inte råd att låta henne, både hon och hennes syster, studera. Det kostade ju pengar att gå på läroverk på den tiden. Och han hade råd med en, men inte med två. Och det där fanns ju naturligtvis med, men hon gjorde desto mer för sina barn. Så att jag blir väldigt illa berörd när jag hör den här bilden av mamma, va? När någon pratar om en mor och en mamma. Jag vet ju att det finns och har förekommit. Jag kanske glorifierar av att modersfiguren är på något sätt ond och lite orsak till vissa saker. Det är man säkert med sina barn. Nej, men jag tycker men kan det inte det vara tvärtom också? Att den blir så helig på något sätt och att mor måste vara på ett visst sätt. Och passar man inte in i den rollen så blir det också väldigt skuldbelagt. Att man inte kan få vara bara en människa utan ska vara en mor på ett speciellt sätt. Ja, det tycker jag är problematiskt. Men där kom ju jobbet in på 50-60-talet. Alltså kvinnorna kom ut ur hemmen och började jobba. Då blir ju en mamma annorlunda, för då har hon ju dubbla åtaganden och det är oerhört jobbigt. Alltså. Och där tror jag att jag till exempel har brustit väldigt mycket. Därför mina barn har fått konkurrera med mitt jobb. På gott och ont. Alltså de har varit tvungna att konkurrera. Och det är ingen diskussion, så har det varit. Jo, men är det inte samtidigt någonting, jag tänkte på det när du berättade om din mamma, att om hon hade fötts i vår tid, då hade hon ju kunnat bli sjuksköterska också. Ja. Och vara din mamma. Och även om du då hade fått konkurrera om henne med hennes roll som sjuksköterska, så hade
hon hade haft en dimension till i sitt liv. Och det där är klart, det vet ju jag också som jobbar så mycket, att det är oerhört slitsamt att alltid känna att man brister lite i sitt arbete eller brister lite som mamma, eller för det mesta brister på båda områdena. Men tror ni pappor känner så lika mycket som mödrar? Nej, det är inte ett det ögonblick. får man ingen känsla av. Det tror Men å jag. andra sidan så är det ju, jag föredrar ju den modersrollen ändå, eftersom den på något sätt ändå betraktar mamman som en människa. Att man är bristfällig, man slits mellan olika uppdrag och det är slitsamt, men det är också ett erkännande av att en mamma är först och främst en helt vanlig person. Och ofta så hamnar barnen i första rummet, ibland hamnar arbetet i första rummet, men ibland tror jag också att det är viktigt för ens barn att man kan säga så här: nu ska jag göra någonting som jag vill. Och det kan vara något väldigt enkelt. Nu ska jag titta på ett avsnitt av den här tv-serien med Marie Göransson som jag vill titta på. Så kan du och jag göra Och någonting inte, sen. jag hinner aldrig titta. Nej, men då är det bättre att man precis. gör det som man Absolut. vill. Ja, absolut. Så att Men det- barnen slipper höra jag får aldrig göra det jag vill. Nej, men det tänker jag ofta i relation till mina barn. Att jag tänker jag vill visa dem en person, en mamma som kan ha roligt, som tycker om sitt liv. Ja, exakt. Och i det här att tycka om sitt liv så ingår ju det att man tycker om sina barn och sina närmaste, men att man också tycker om en massa andra saker. Att det är någonting. Ja, för jag vill att barnen ska förstå att jag vill vara med dem. Ja. Alltså att jag tycker det är roligt, och det är större chans att de förstår det om även andra aspekter av livet får plats. Därför att inga människor vill väl vara med varandra dygnet runt. Nej. Inte ens föräldrar Fast och jag barn. kan ju känna också att jag är lite skamsen. Sådär. Nu, min mamma lever fortfarande men är inne lite grann i dimman eller rätt mycket. Så att jag hann säga till henne att hon var viktig. För att jag tyckte inte att jag förstod det. Jag ägnade allt ljus var på en pappa som var både och verkligen, och en komplicerad relation. Så förstod jag inte att det fanns en person som bara hela tiden fanns där. Utan jag fick hans blick på henne, och det har jag känt skam över faktiskt. Men han tar hennes händer och säger att det var så bra att du bara fanns där. Och jag tycker att det har jag lidit av, att det blev ett otydligt modersporträtt för mig att växa upp med. För att det var en sån dominant pappa faktiskt. Jag vet inte hur ni upplever det. Men tror ni inte att det har blivit en väldigt stor skillnad de senaste 20 åren eller 15 verkligen. med mamma och pappa i en modern familj? Jag tycker pappornas plats har blivit helt annorlunda. De har ju klivit fram och tagit lika mycket ansvar. Fast jag tycker också i alla de här olika poddarna och så att det har ju funnits en väldig kritik mot kvinnor när det gäller hur man tar hand om sina barn. Det har varit strängt tycker jag. Det uppfattade inte jag när jag fick barn. Nej, att det men var alltså så strängt som det har blivit. Nej, men jag är mycket försiktig med att överhuvudtaget skriva någonting på till exempel Facebook eller sådär som har det minsta med barn att göra. För att jag vet att som mamma är man öppet mål. Det kan räcka med att säga jag lät barnen vara uppe sent på kvällen. Så kan det mycket väl komma 10 kommentarer som är, vet du att forskning visar att barn som inte får sova ordentligt, de dör. Och då kan det är oerhört lätt att man får kritik. Du menar att det är fortfarande så? Alltså att... Jag tycker det. Ja. Och att det har blivit en ny, på något sätt en renässans för det i och med sociala medier. det Att tycker jag väldigt- också. Sociala medier, det största skrytfaktorn på sociala medier är ju att man har bra relationer. Här är jag, min underbara familj. Vi är inte helt perfekta. Tar ett men glas kava med hjärtat. Men då ska någonting Exakt. vara lite skevt i bilden. Precis. Vi tokade till det. Jag spillde på min kille. Och titta så tokiga små konstiga bullar barnen har bakat. Så här, men det är ändå så Mitt barn sa mysigt. det här ser ut som djävulen. Ja, men så är det när vi fnissar tillsammans hemma. Ja, exakt. Ja. Så att det där har ju... jag tror att det bidrar till det här säkert. Men är Absolut, det att ska vara. man får inte visa upp tillräckligt många sidor i den här rollen? Men det finns en Finns en exakt stereotyp. formel Ja. för rätt sätt att vara icke-perfekt på.
och helt fel sätt att vara icke-perfekt på. Min barndom hade ju inte varit Instagram-vänlig. Det hade ju inte varit så här, och nu är det ångestdags på Åkerbyvägen. Det skulle inte ha gått hem. Men vi är glada ändå. Ja, precis, vi är glada ändå. Vi tar en Sobril. Nej, så funkar det ju inte. Nej, men det finns ju många av de här som, när jag talar om mitt så kan det ju finnas en annan ångest vid sidan om mamma. Det finns ju en familj. Va? Så att jag undrar bara, är det möjligt, tror ni, att barn, nu ställer jag en idiotfråga, men är det möjligt att barn kan bli lika fästa vid sin pappa som vid sin mamma? Om man tänker sig att det är en relativt normala förhållanden, inte någon sjuk person eller aggressiv eller elak. Jag tror att man kan bli mer fäst. Ja, alltså jag tror verkligen att just det där med vem man blir mest fäst vid. Men jag kan ju inte utgå från mina erfarenheter, för jag hade ju i princip ingen pappa. Men det handlar ju väldigt mycket om hur kompatibla man är som människor. Alltså om man tänker en pappa som gör sig helt tillgänglig för sitt barn, då kan man mycket väl tänka sig att just den pappan och det barnet får en speciell gemenskap som bygger på hurdana de är som människor. Men sen kan det ju finnas någonting med mödrar, att det blir ju väldigt gränslöst. Ja, precis. Och det kan jag känna just med min mamma när man växte upp, att man är så pass nära på ett plan så att man kan ju bli galen för man bara ser vad den här människan tänker. Man har kommit ut ur den människan bokstavligen. Ja, precis. Plus att man inte tycker om det man ser, för man kanske känner igen det i sig själv. Ja, och en mamma kan ju vara så här, nej men jag har inte sagt någonting. Och man bara, du behöver inte säga någonting, jag ser ju vad du tänker. Ja, hur känner du så nu när du är med dina egna barn? Att du kommer ihåg att du tänkte så? Ja, det gör jag nog. Och att jag vet ju att de också har den idén om mig. Att det är någonting som är gränslöst. Men känner du att de genomskådar dig? Ja, på ett sätt som ingen annan gör? Men det är väl ganska skönt också? På något sätt kan det vara skönt. Tycker jag. Och liksom så här, gå in och lägg dig, du bara är så här, stressad. Vi tar hand om disken. Ja. Den repliken har jag i och för sig aldrig hört. Men liksom, om jag kunde säga så här till mina så, kolla mina händer när jag burit de här kassarna. Sluta ge mig dåligt samvete. Ja, det är en standardreplik. Kuldbelägg mig inte, som jag sa när man var 3 år. Kuldbelägg mig inte. Nej. Hörrni, alltså, det här är ett jättestort ämne. Men vi måste sluta nu. Vad trevligt det var. Ja, det var väldigt trevligt.